ledigt här, den här platsen. Ja, visst. Tack. Då slår jag mig ner här. Ja, nu är det nästan sommar. Skönt. Är det engelska? English? Så du är på väg till skolan? Ja, jag är på väg till jobbet. Volvo. Jag jobbar på Volvo. Det är ett bra jobb, jag trivs bra där. Hej! Är det för tidigt? Ernst, du får komma hit. Hej! Hej. Det är för tidigt. Klockan är ju bara 9:30, men jag tänkte att jag kanske... Ska du inte gå hem istället? Kan jag få en kopp bara? Jag har eget kaffe i termos. Men du kan inte hålla på så där och komma hit varenda dag. Du jobbar ju inte längre här. Finns det inte något annat du kan göra under dagarna? Har du ingen hobby, Börje? Birger. Va? Jag heter inte Börje, jag heter Birger! Ja, just det. Birger. Jag har att göra. Jaså? Ja, men då är jag hemskt ledsen. Du har slagit fel nummer. Ja, jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Ringde jag störde? Är du upptagen med någonting? Men vi kanske kan prata lite nu när vi ändå... Nej, men du. Hallå? Ja, hej. Jag ringer från Televerket. Ja, vi gör en liten kontroll här. Jag undrar om din telefon fungerar bra? Det gör den. Vad bra. Hej då.
Hej, är det du som är Louise? Ringer jag stör? Du kanske är upptagen? Vilket fint väder vi har fått nu, va? Nej då, det är inget skämt. Ja, jag heter Birger Andersson. Nej, jag tänkte bara att vi kunde prata lite. Vi kunde kanske gå en promenad. Nej, men du eller ska jag komma hem till dig så kan vi ligga med varandra. Hörde du det? Vi kan ligga med varandra. Hej! Jag undrar om du känner till den här boken. Den har förändrat mitt liv och jag tror att den kan förändra ditt liv också. Ja, jag vet inte. Jag vill att alla människor ska få chansen att läsa den här underbara boken. Är du intresserad av de stora livsfrågorna? Ja, jag Kanske vet vi kan inte. prata lite om det här. Om du vill kan vi sätta oss och prata lite. Prata lite? Om boken. Om livet. Ja, varför inte? Varsågod då. Det är ju så här i den här världen vi lever i. Det är många som känner en stor tomhet i sina liv. Att det är någonting som saknas. Förlåt, jag glömde. Jag ska också sätta på lite kaffe. Nej tack, det behövs inte. Ja, men det är väl klart att vi ska ha lite kaffe. Nej tack, jag dricker inte kaffe. Jaså? Vi lever i en värld där allting är stress och jäkt och en stor kontakt. Te kanske? Förlåt? Te? Du dricker kanske te? Tack, det behövs inte. Jag tänkte inte. Jag har inget te. Det gör ingenting. Förlåt, jag tänkte inte. Ja, då vet jag inte vad jag ska kunna bjuda på. Vill du ha en smörgås? Nej tack, det är bra. Ja, du får ursäkta att jag inte har någonting att bjuda på, men jag har inte hunnit att handla än. För jag har precis kommit hem från jobbet. Känner du att du lever Volvo. Jag jobbar på Volvo. Känner du att du lever ett harmoniskt liv? Ja. Nej, det här religiösa, det är ingenting för mig. Vi kan väl prata om något annat. Eller vi kan titta på tv. Jag vet inte om det är någonting på tv, men någonting är det säkert. Ja, det är ju ingen bra apparat, men den duger. Den är lite konstig i färgerna ibland. Mest i början när man precis har slagit på den, men det brukar stabilisera sig efter ett tag. Ja, det är väl bildröret som har börjat tröttna. Nej. Jag sitter här och pratar. Jag jobbar inte alls på Volvo. Jag jobbar inte på Volvo längre. Nej, jag ska då inte störa längre. Jag ska ta och gå vidare. Nej, men vänta. Inte ska du gå än. Nej, sitt. Du stör inte alls. Nej, jag tänker ibland att jag ska köpa en ny, fast de är så dyra. Men det är klart, jag tittar ju ganska mycket, så det skulle ju vara värt det. Kosta på sig. Nej, men det är så sällan jag får besök. Min bror var här och hälsade på några gånger, men han dog för 8 år sedan. Så det är klart, det är ju ganska länge sedan nu. Så det är klart, det blir ju ganska ensamt. Hjärtat. Förlåt? Min bror. Det var något med hjärtat. Det var tråkigt att höra. Jag tycker att det var trevligt att prata med dig. Ja, jag tycker det var trevligt att prata med dig också. Men nu måste jag faktiskt gå. Nu sitter du här och pratar med mig! Nu sitter du här!
Förlåt, det var inte meningen att... Jag vet inte varför. Det var inte meningen att ta i så där. Det är som att jag har en massa känslor i mig. Förstår du vad jag menar? Kan jag gå nu? Ja, men det är klart att du kan gå. Jag är så hemskt ledsen. Jag vet inte vad som får i mig. Det är klart att du får gå. Men vänta lite. Du kan väl berätta lite mer om det där med Hare Krishna. Du är välkommen med till vårt center på Storgatan. Ja, det kan nog vara en riktigt intressant bok det här. Många fina bilder. Vi har öppet alla dagar. Du kan komma när som helst. Ja, men då ska jag göra det. Det ska jag verkligen göra. Så det här är så att säga er bibel. Ja, det kan man säga ungefär. Intressant. Vänta. Det var något mer jag tänkte fråga om. Snälla, vänta. Släpp mig! Stanna du här! Sluta! Förlåt. Det var inte meningen. Så kan du vila lite så ska du se att du mår bättre sen. Du ska inte vara orolig. Det kommer att bli bra ska du se. Så där. Så. Det är snart det här siktar mot stjärnorna. Jag tänkte vi kunde titta på det. Om du har lust. Jag tycker att det kan vara ganska trevligt ibland. Ja, ganska skickligt va? Det låter ju precis likadant som om det var hon på riktigt. Eller hur? Hur mår du? Är det lite bättre? Ja, bra. Ja, jag älskar dig också. Anna Sköld som Carola. Porträttlikt och lysande tycker jag. Vad säger juryn? Ja, du har ju inte gjort det lätt genom att välja en av Sveriges absolut proffsigaste och duktigaste artister. Och du gör det galant. Väldigt, väldigt bra. Du har samma klarhet i rösten som hon har och ändå med botten. Och framförallt så har du samma den här gnistan att det är kul att sjunga. Och det är jätteroligt att se. Väldigt, väldigt bra.